Det är aldrig roligt att vara skyldig pengar. Då skulderna blir för stora och problemen hopar sig så måste man antingen dra åt svångremmen eller inse att loppet är kört och avsluta verksamheten. Men det kan man ju inte om man är en nation. En befolkning som är sur och ett dåligt rykte bland grannarna kommer som ett brev på posten. Som om inte kravbreven och räkningarna räckte. Den här gången handlar det om konkurs. Vi besöker Island, Irland, Italien och Grekland. Det är morgon i Sparta och Panos Andriopoulos ska till sjukhuset. Inte för att det har hänt något, nej tvärtom. I ett land som är i djup kris så har Panos det bra, för han är läkare. En yrkeskår som vanligtvis är högt avlönad och i Grekland i synnerhet kan lyfta en hel del pengar vid sidan om. Färdig att tampas med folks sjukdomar men samtidigt beredd att göra sitt för att hjälpa ett lidande land. Korruption och mutor är några symptom på ett land som inte mår bra. Ett land som ligger vid ruinens brant. Eller snarare är det många ruiner som ligger i landet, men i alla fall. Landet hotas av konkurs. Konkurs, också benämnt bankrutt, är snarare en juridisk term och inte en ekonomisk. Om man har en drös med skulder som man inte kan betala inom utsatt tid och inte kan betala under en överskådlig längre period heller, så ska man försättas i konkurs. I praktiken betyder det att alla tillgångar tas om hand för att betala alla skulder som en person eller ett företag har. Konkursgäldenären, alltså den som är satt i konkurs, har som motpol borgenärer, alltså det som har fordringar. En konkursförvaltare ska sedan ta hand om konkursboet, alltså gäldenärens egendom, och göra en bouppteckning, en lista över skulder och tillgångar. Gäldenärens egendom säljs och fördelas mellan borgenärerna så långt det räcker, efter att kostnaderna för konkursen betalats. Gäller det en fysisk person så är man betalningsskyldig för de skulder som lämnas obetalda efter konkursen. Är det en juridisk person, ett företag till exempel, så upplöses den juridiska personen efter konkursen och skulderna upphör att existera. Ett land kan inte juridiskt gå i konkurs. Man låter bli att betala sina skulder och försöker komma överens med det som lånat ut. Det blir sannolikt utan sina pengar, eller så försöker man komma överens om en lägre ränta eller att man betalar endast en del av lånebeloppet. Och det som betalar är ju landets invånare. Man kommer inte undan. På det ena eller det andra sättet är man som samhällsmedborgare delaktig i detta. Och det är naturligtvis inte alltid roligt. Tvärtom så är det väldigt, väldigt bekymmersamt. Men någonstans i det här systemet ska det här tas ut. Ta Argentinas fall som exempel. Då ekonomin kraschade kring millennieskiftet så stod invånarna plötsligt utan el, poliserna slutade jobba, bensinstationerna var utan bränsle, butikshyllorna gapade tomma och bankerna gick under och folk förlorade sina pensioner. Till skillnad från företag så försvinner man ju inte i tomma intet eller kommer tillbaka med samma ägarstruktur väl dold denna gång och under ett annat namn. Det finns flera exempel på länder som det gått dåligt för. Det finns fortfarande kvar med samma namn och tillgångarna är inte skrivna på frun. Island blev under 2000-talet synonymt med en enorm boom inom ekonomin som i och med finanskrisen slutade i fullständig kollaps, en makroekonomisk härdsmälta. Sedan 1970-talet hade man börjat tuta ut neoliberalism vid de isländska universiteten, mycket tack vare den så kallade lokomotivgruppen. Milton Friedmans teorier om att man ska privatisera och avreglera fick gehör. Fiskekvoterna privatiserades först. De som hade fiskerätter kunde över en natt bli miljonärer. Fler islänningar fick upp ögonen för det här. I slutet av 90-talet privatiserades de isländska bankerna och i och med det banksystem som byggdes upp satte man också byggstenarna för kraschen. They come in as private banks. They are privatized into an international environment in an era where there is a lot of cheap money on the market thanks to the US Federal Reserve. Alltså det var julen 2006 så satt jag på en café och på den ena sidan var de pratade om att köpa ett flygbolag och på den andra sidan pratade de om att köpa en bank och det är alltså verkligheten. Det var alltså en dag i julen 2006. Man kan ju säga att alla fick det bättre på Island. Det var
massor med pengar. Det var ju utländska lån, alltså de internationella bankerna, de alltså öste pengar över Island. Och folk, de fick naturligtvis pengar och de kunde köpa en ny bil eller resa lite mera och så vidare. Men det är liksom inte problemet. Alltså problemet är att vi hade banker som inte var styrda på ett ordentligt sätt. Det var problemet. Nu var det alltså finanssektorn som förklarade var skåpet skulle stå. Och för att göra det riktigt ohållbart i längden så slopades övervakningen också. Statsministern stängde Nationella ekonomiska institutet, det enda övervakningsorganet som fanns kvar. Och plötsligt skulle man förlita sig helt på bankernas egna analyser och prognoser. All kinds of reasons were found to basically not even kind of debate the problem of Iceland running huge current account or trade deficits. I mean, almost world record deficits. The stock market going up at an almost world record pace. Housing prices shooting up at almost world record pace. People were just cheering this on. And the government and the regulators were cheering it on as much as the bankers were cheering it on and as much as the general population was cheering it on. När de större isländska bankerna hade överskridit sina krediter och inte kunde få mera lån från centralbankerna så gick det till de mindre bankerna istället och lånade via dem. Den internationella kreditmarknaden hamnade i gungning och problemen kunde skönjas på Island. Vad gjorde man? Jo, bankerna tillsammans med handelskammaren hyrde in världskända forskare som skrev sådana rapporter som uppdragsgivaren ville ha. Där allt var bra, trots att man var mitt uppe i den så kallade minikrisen. The most serious problem that the Icelanders have been dealing with after the collapse, and that's when the banks found the solution out of the mini crisis by starting to dig into the Europeans' pockets by opening up savings accounts in London and Amsterdam and Holland and compete with those bigger banks. The smart solution, the really brilliant about it was to keep it as brands, keep it cheap and offer very, very high interest rates. And, you know, they could just tick one button at the end of the day and they saw the figures just escalating on the screen. Så jag kunde inte fatta att det skulle vara de här isländska affärsmän och bankmän som skulle vara så otroligt mycket klokare än man var i de andra skandinaviska länderna, man var här och så vidare. Men grunden till att jag tänkte okej, det är kanske ingen fel vid det här. Det var just att de opererade här i London. De isländska bankerna, uppbackade av politiker, så till att bubblan blåstes upp lite till. Men när den stora investeringsbanken Lehman Brothers gick omkull i USA och snöbollen sattes i rullning så petades det samtidigt hål på den isländska ekonomin. Jag tycker att de utländska bankerna helt klart bär ett stort ansvar. Men till syvende och sist så var det de isländska bankerna, alltså de som styrde bankerna, de största ägarna, som gjorde det som blev gjort. Att de fick allt för mycket pengar, det är en sak. Men alltså hur de använde pengarna, så är det naturligtvis klart att alltså finanstillsynet på Island, centralbanken, politikerna, de skulle också ha sagt någonting. Everybody was sort of in this together. Something terrible had happened to everybody. And this sense of elated solidarity plus anger then helped to fuel the protest movement that brought out hundreds of people, even thousands of people, every Saturday afternoon to stand in freezing temperatures, banging saucepans and throwing fruit and yogurt, not rocks, but fruit and yogurt at the police and at the parliament buildings. It was a very dramatic set of developments which then led to the fall of the government, to the new government and so on. Något större hopp om räddning utifrån kunde man bara drömma om, eftersom Island är långt ifrån det enda landet som hamnat i ekonomisk trångmål. Många britter och holländare hade investerat pengar i isländska banken IceSave och ville ha sina pengar tillbaka, något som islänningarna i en folkomröstning röstade emot. Island förhandlar nu om ett EU-medlemskap och man uppfyller många av kraven, men opinionen mot ett EU-medlemskap ökar bland islänningarna.
Ett annat land som är med i EU och som har en kraschad ekonomi är Grekland. Deras finansiella kris kan man inte bara skylla på ratingbyråer, allt för dumdristiga lån och kraschade bostadsmarknader på andra kontinenter. Nej, en del beror också på fakelaki. Låter som rena grekiskan, vilket det ju också är. Mutor, helt enkelt. We have signs all over the hospital. We have signs like this. The sign says that if somebody asks you for an envelope, that's an envelope with money, give an empty envelope to them and not someone that contains anything in that. Because in this way you help to get rid of the corruption and you do not participate in that. With the things that happened in Greece the past 2 or 3 years, with the whole idea that corruption is behind the economic problems and all things, and the doctors and the public system is one of the places that this corruption takes place, we want to make a statement as the doctors. Public health is something that needs to remain public for the people, and the people themselves need to take action and not to participate in any kind of blackmails for their health. Grekland har varit bankrutt länge redan. Det finns ingen chans för dem att betala tillbaka de skulder de har. Ingen chans. Närmare 200% av BNP som är lån, och det säger att genomsnitt på 10 år och 10% ränta. Så du är ju uppe i varje år ska 20% av BNP gå bara till lånen. Det går ju inte. The biggest question is when Greece defaults restructure, is it going to be done orderly? That's number one. Number two, does it then spread the risk to, say, Portugal or even Italy and Spain? Now, if it goes to Italy and Spain, or say the French banks, then you've got a much bigger, deeper crisis by which to deal with. And in the last 2 or 3 weeks, that's what the markets are worried about, that this is beyond Greece. This is a bigger, broader problem. That's the real issue. Den här intervjun gjordes i september 2011 och han fick ju helt rätt. Utvecklingen gick som han förutspådde. EU, ECB och IMF, den så kallade trojkan, försöker tvinga grekerna att styra upp ekonomin för att fortsätta att få pengar. Nu gäller det för alla att spara. Troikka on ottanut esille minimipalkkaan 750 euron kansallisen minimipalkan rajan poistamisen. Eläkkeitä on leikattu ja sitten verokorotusten myötä kaikki tämä aiheuttaa sen, että käytännössä arjesta on hyvin vaikea selviytyä tällä hetkellä Kreikassa. The last 3 years I have a serious problem with my job because I'm about 50-60% down from all these last years. I sold a house to buy the license, and now government says that my license is zero, is nothing. I can't sell it. Okay, how much did you pay for the license? 200,000 euros. 200,000? Yeah. If I lose my license now, I lose everything. All my money. What's that? What can we do after that? And what can I leave to my daughter? My father gave me a house. I don't have house to give to my daughter. I have only this taxi. What can I do after that? But we know that as a government, we're taking unpopular decisions. We know that this hurts our popularity, but we feel we have to do it. Last year in 2010, we reduced the deficit 5 percentage points. This has never been done by any country before in 1 year. We had said 5.5 and we did 5. The difference is so small that it cannot explain why Europe is in this situation. The Greek problem is magnified and it becomes the European problem. The European problem is there, but it's not just Greece. Yes, Greece is to blame, but I think so is the bureaucracy, which let them in knowing that the books were not in order, and with the promise to other countries that they would not have to transfer their income and wealth to bail out Greece and then Portugal and Ireland. Tredje syndabocken är Irland och orsakerna känns ju igen. I 10 års tid hade Irland en enorm tillväxt bland annat tack vare låg företagsskatt och låga räntor från ECB.
Den keltiska tigern, som Irland kallades under boomåren, är nu mer en strykarkatt. Irland var det första landet i eurozonen som drabbades av recession i september 2008. I think in particular in Ireland we had an appetite for very heavy property-related investment both at home and abroad, and perhaps we were beginning to witness signs of a crash outside of what was happening with the global economy. And then when the global economy came in behind it as a secondary crash, it created a much larger problem than perhaps other countries. Well, this was capitalism gone mad, a deregulated financial system, and then developers whose greed was insatiable, trying to profiteer from a residential and commercial property bubble that they created, actively facilitated by the government. And it's a classic example of the sort of madness of having a for-profit model of economic development rather than one that is rationally planned, where you focus on the things that society needs. So at the same time that we have hundreds of thousands of empty offices and residential properties, our water infrastructure is collapsing, our hospitals, our schools are in a dire state. Unbelievably, we have more homeless people than we ever had before, and we have mass unemployment. Inga pengar, inga jobb, massvis med hus och lägenheter som står tomma och bostadspriser som rasat rejält. On the residential side, the official figures from the CSO, which is the state statistics office here, say about 41 or 42%. We don't believe that. Our evidence would say that the prices are certainly down a minimum of 60% and in some cases 75% off peak. And on the commercial side, total fall in offices of about 61%. Again, I think it's probably a little bit more than that. Det som skiljer bostadskraschen på Irland från den i exempelvis USA är att man valt att inte sätta bostäder till tvångsförsäljning i samma utsträckning. We haven't had a lot of foreclosures here. It's not a feature of the Irish market. There are certainly people who are in severe difficulty, and the banks have shown quite a strong degree of forbearance. And there is a political motivation here in Ireland that our main retail banks are now by and large owned by the state. So politically moving in on householders and repossessing the homes is perhaps not a very clever thing to do. Irland har reserverat 85 miljarder från den europeiska stabiliseringsfonden. Ratingbyrån Moody's gav irländska bankernas skulder skräpstatus och irländarna kämpar mot konkurs. In order to make an economy grow, you have to invest in that economy. And fundamentally, this crisis is not just about debt and banks, but it is about the fact that investment in the system has collapsed. Ireland is a very dramatic example of that, where we've seen nearly a halving of investment in the economy. So the more money you take out of the economy in terms of austerity, cutting people's incomes, the more people who are forced into unemployment, the worse the fiscal situation becomes, and the less likely that you will have any sort of economic growth and recovery. So we have to move in a fundamentally different direction, where we begin to invest in the economy, in public enterprise, in public works, in developing strategic industries that are beneficial to society, in developing society's infrastructure, its public services, and seeing those things and employment as the key priorities rather than the profitability of banks or corporate entities. Ett sätt att höja skatteintäkterna kunde vara att höja skatterna för utländska företag, men det skulle samtidigt bromsa nyetableringar. Eftersom den enda orsaken till att utländska företag kommer till Irland är att de undviker företagsbeskattning. Ireland has been reasonably successful in bringing overseas companies here, and we've certainly witnessed an influx of inquiries, and the activity levels for office buildings from overseas companies, particularly North America, are up. Irland har kritiserats för beskattningsreglerna. Och kanske är det så att problemet inte är ekonomiskt utan politiskt. The problem is that the people who control the levers of economic power have essentially gone on strike, are in chaos, and are flitting around trying to look for another quick way to turn a profit rather than try to develop our society in a rational and orderly way.
På samma sätt som på Island, i Grekland och Spanien så har protestmarscherna avlöst varandra på Irland. Börjar irländarna få nog? Any progressive change in history has resulted from mass movements of ordinary people realizing that their rulers were no longer able to manage society in a sensible way in the interests of the majority. And I think we're beginning to see the signs of that people's movement developing in the Middle East, spreading into Europe. Discontent is growing right in the heart of the system in the United States. I'm talking about a people's revolution, absolutely. En sak som grekerna protesterar mot och som är en delorsak till Greklands problem är den utbredda korruptionen. Något som undersöks av Transparency International, en organisation mot korruption verksam i 90 länder. We see for the first time that people understand that corruption doesn't pay. I mean, we're trying to push the issue that apart from the ethical issues of the corruption and transparency, if you look at other countries which are less corrupt and more transparent, they have more open societies, competition is much more healthy, productivity grows, and as a matter of fact, the countries are much more competitive and therefore they grow and they prosper than those which are more corrupt. It is corruption that creates poverty and it's not the other way around. It's not that poverty creates corruption, and that has been proven across the board. Enligt Transparency International är den mest drabbade sektorn sjukvården, där mer än var tredje grek betalar mutor. Jämfört med exempelvis myndigheter som beviljar bygglov, där det endast är var tionde. Well, I would say hospitals are more effective because they are the least inefficient public service. In other words, we have hospitals that they don't operate well. We have quality of doctors are not always very good. There is not enough capacity, so therefore you need to have a long time for priorities. So people which are in need, what they're trying to do is they're trying to expedite their own case, to find an earlier date for operation. They need to have a good doctor, so they're trying to bribe, and therefore that's how the dealings are taking place. Yes. There is a constant percentage in all these 4 years. I think it represents clearly that there is a problem with corruption in the hospitals, and this is why we started such a campaign. We believe that there is a problem. We don't ignore the problem. The real number is somewhere in the middle for all three. For all three, not only hospitals, also these two other services. I think people should stand up and take action against such corruption issues. And with initiatives like the one we initiated, which is just a small initiative, it's a campaign, but we encourage people not to give like the same thing should people do in tax authorities and town planning authorities. Alla små steg är väl i rätt riktning. Men kanske man bara borde bita i det sura äpplet nu, kasta in handduken, ge sig och gå omkull. Eller ska vi övriga europeer fortsätta att pumpa in pengar? Man kan också dra ur sladden till apparaten som håller Grekland vid liv. Eutanasi är väl ett grekiskt ord. I would much more seriously consider default. Argentina did it. Argentina is growing at 9% a year. Default, other countries have defaulted before. And so it's a question of whether or not, what is you think the most painless thing for your voters. Because after all, the people who made those loans, they're not little old ladies walking around the streets of Europe. I mean, these are pretty sophisticated bankers who were risking money in anticipation of some profits. And so it's very difficult to feel sympathetic to them. För det handlar ju inte bara om att rädda Grekland, utan också rädda bankerna som har fast pengar i landet. Jag tror att det är viktigt på sikt också att visa att missköter en bank sig, då är det ägarna som får ta konsekvenserna av det. Jag tror att det är helt centralt för att vi ska få ett system som fungerar på sikt. Annars blir det ju så ett överdrivet risktagande, att man hovar själv in vinsterna av detta, och går det tokigt så tvingas man inte fullt ut ta konsekvenserna av det. Och det ligger ju väldigt mycket bakom alla de problem vi nu ser på finansmarknaderna. Man privatiserar vinsterna men socialiserar förlusterna.
Då Grekland går omkull drabbade banker och efter det drabbas övriga länder som försöker rädda bankerna och krisen sprider sig. Vill det sig illa står Spanien eller Italien i tur. If Greece had defaulted last year, there would have been no way to avoid contagion. And this is why all the institutions correctly said that Greece would never default. Now the situation is different. We know through the stress test exercise, we know the exposure of all the banks in the euro area. We know how much they are exposed. We know how much and who needs the money in case Greece defaults, and we have the money ready for that. Having said this, this applies to Greece. It would not apply to Spain. It would not apply to Italy. These countries are too big. If any one of these big economies defaults, immediately after France and Germany would have problems, and after them it would be UK and US, and then it would be China. So it's a global issue. So I don't think any one of these economies will be ever allowed to default, of course. I slutet av oktober 2011 manglade man igenom ett beslut på EU-toppmötet att de privata bankerna som har skulder i Grekland ska avskriva hälften. Greklands skulder ska på det viset minska med 1/3, 100 miljarder euro fram till år 2020. Då är Greklands skulder nere från 160 till 120% av BNP. Fortfarande är den mängden skulder mer än dubbelt av vad reglerna för eurozonen föreskriver. Hoppas att det inte krisar till sig under de kommande 10 åren. Den europeiska räddningsfonden planeras att utökas till 1000 miljarder euro. Grekland måste själva på något sätt finansiera hälften av sina skuldnedskrivningar då den andelen skulder ligger hos grekiska pensionsfonder och banker. Det är ju därför folk är förbannade. För vanliga människor väntar en lång och svår väg ut ur krisen. Dags för doktor Panos Antiopoulos att bege sig av hemåt. Och han är rätt nöjd över sin lilla kamp mot korruptionen. I think people now are well aware in Sparta that fakelaki is not a word that we accept as doctors. At least most of us. So you didn't get any richer today? I get richer as a person because always helping people with disease gives you a reward spiritually and makes you a better person, I think. That's why I like what I do for a living. Edla ord av en man med ett edelt yrke. Tänk om alla tänkte som han. Vilken hjälte. Vi låter honom köra iväg i solnedgången med sin rätt gamla bil som är allt annat än bränslesnål. Att köra en sån med dagens oljepriser. Nästa avsnitt handlar om råvaruhandeln.